unaware of the charades, playing with our shapes. The moment we're alone, we can get no one to stay. We grow tired of what we make. We're 7 billion perfect stars. Ja, nej, det var väl ingen succé, kan vi väl vara överens om liksom. Men det var ju länge sedan nu, och fan, jag är ju en helt annan människa. Visst, det är väl en del av mitt förflutna, men jag kan ju inte påstå att jag identifierar mig med det nu direkt liksom. Det känns nästan, ibland känns det lite som att det var inte jag. Det var någon annan. Det är inte alla som har det. Jag har sett på tv och sånt att människor inte har så bra relationer med sina föräldrar. Men jag och mamma har en väldigt bra relation. Jag tror inte jag skulle vilja bo med någon annan än mamma. Jag kan ju bara dedikera mig åt mig själv. Och så fixar morsan resten liksom. Och jag behöver inte tvätta och sånt. Jag behöver inte städa. Jag behöver inte laga mat, ingenting. Alltså jag tror inte jag skulle ha det på något annat sätt. Hon är ju... Ja. Nej, hon är ju... Hon är ju mamma liksom. När jag kom hit så såg jag att de hade satt upp tält och sånt där ute. Är det något speciellt som händer? Alltså det är den där årliga kräftskivan om jag sa de kör här. Alltså det var ju en helt annan stämning. Och det har blivit lite sådana läger nu och sånt. Och det verkar inte alls lika kul. Det är inte riktigt vad det var liksom. Det är så. Hallå, hallå! Hallå! Hallå, hallå! Jag hör det alltså. Det är bättre att investera i sig själv som jag har gjort liksom. Att man investerar i sin egen kropp och själ liksom. Jag tror det är enda sättet att må bra liksom. Och innan känns det kanske som att jag levt lite mycket för andra. Alltså många säger ju den att man ska gå och styrketräna på gym och sånt. Men vad de inte fattar, det är ju att det är ju i naturen. När du är ute och kör grejer, det är ju då kroppen verkligen kommer till sin rätta plats. Ja, vad fan, alltså, du skulle kunna se när jag tränar lite och sånt. Jag måste ju ändå iväg nu snart och... Haka på då, så kan jag visa lite hur det går till liksom, här nere i skogen. Det är ju här jag känner mig som hemma egentligen. Det är ju det är väl det jag lite varit inne på och försökt förklara. Det är ju hela den här bilden att det är först nu jag är mig själv liksom. Och jag har ju hittat mig själv här i naturen och i mitt barndomshem liksom. Så är det. Det är ju här jag är. Ja, nej, det där, det... Men det har jag ju redan berättat, jag har ju gett upp liksom. Det där med människor och kvinnor och grejer och nej. Det var inte jag liksom. Jag vill ju inte vara med människor. Jag vill ju vara själv liksom. Jag vill ju... Jag trivs ju bäst bara med mig själv. Och jag tycker det är okej. Och varför skulle jag då vilja träffa någon kvinna liksom? Jag... Här i naturen och här har jag ju allting jag behöver liksom. Jag får ut mina endorfinkickar här och den här lilla Bettan. Ja, ni såg ju jag. Ja, jag besteg ju henne nästan. Ja. Nej, men det är det jag försöker säga. Liksom, drömkvinnan var ju bara ett fabrikat av liksom fantasi som andra hade skapat för mig. Likt fantasin att man behöver andra människor och socialt umgänge liksom. Det var nog kräftskivan satt igång. Ja.
Säkert bara massa småungar och skit som svänger runt och sånt. Som på midsommar. Ja, nej. Det är nog ingen höjdare till kräftskiva i år. Det var svårt att tänka mig. Det är ju inte riktigt som det var liksom förr. Men din mamma kommer väl vara med? Ja, jo. Men hon är ju alltid med liksom. Det är väl lite en tradition för henne. Det är det väl för alla egentligen kanske. Men då finns det ju kraften. Ja. Nej, men alltså. Jag skulle väl kunna gå dit en sväng kanske här då. Om det inte är något att ha så. Kan ju bara gå hem. Är det okej okay, eller? Det ser jättebra ut, men kanske ska jag släppa loss håret lite. Du menar så här? Eller mer upp då, eller vad? Det är jättefint så. Okej, okay. Ja, tack. Det är så jävla fint här ute också. Så man får ju väldigt ro liksom. Man får tid att liksom tänka över grejer och inse. Det är nog en stor anledning till att jag mår så mycket bättre nu. Och har det så, ja, jag har det så bra liksom. Det är för att jag bara promenerar så mycket. Och har kunnat reflektera över alltså, personen jag var innan liksom. Det är helt magiskt när man bor där ute. Det är att jag brukar gå ner till bryggan. Så brukar jag ta ett dopp. Så simmar jag några varv och sen så sätter jag mig där. Och så bara andas jag liksom. Vad sa du? Du bor ju inte längre hemma hos din mamma. Nej. Hur är det att bo själv? Det är... Äntligen... Ja, nu är jag ju fri. Så jag får väl säga att det är ganska bra här ute. Du kommer märka... Det finns väldigt mycket så här fina områden här ute och sånt. Vi tänkte gå ut och ta en promenad och fylla lite vatten. Så... Trivs du med din lägenhet? Ja, det är lite svårt att hitta ibland. Men... lite så... Men... hit. Ja, jag ska bara fylla på med lite vatten. Så din mamma försörjer dig fortfarande? Nej, det var ju över ett år sedan nu jag bodde hos mamma. Nu bor jag ju själv här. Men vem betalar räkningen? Jaha. Nej, men
Du vet, eller det där, du sköter ju staten. Tycker du att det är okej att att ta pengar av staten när du hade kunnat arbeta? Jaha, nej, men jag tar inte pengar. De ger mig pengar för att bo här. Jag får det bara in på banken. Morsan fixar det. Du har bara fylla i lite papper typ. Nu tar vi hela brevosten och jag vet inte. Spara. Vill du ha en apelsin också? Jag var tvungen att skaffa någonstans att bo. Och då blev det här i stan. För det finns ju lite grönska och så här, men det är lite annorlunda liksom. Fast någonstans är det ganska bra ändå. Det är liksom, visst, jag är ju själv och så, men det är så här skönt på något sätt. Liksom, här kan jag gå och vara mig själv och så går någon förbi och tittar på mig och sånt, och så är de själva också. Och så är vi bara själva. Och så är det okej liksom. Vill du ha lite vatten? Det var varmt idag. Det känns ju inte som att man kommer ifrån lika mycket här som hemma hos din mamma. Nej, det är väl svårt just med naturen och här i stan liksom. Det är ju, ja, man är ju inte lika ensam helt enkelt. Men det är ganska ensamt ändå. Även om det är mycket folk och så runt omkring, så man får ju vara i fred liksom. Ingen som stör mig och sånt. Nej, men det är ju rätt gött ändå, alltså, att man kan ha natur så nära stan liksom. Det är gött med sjön här och så. Men du brukar gå ut hit då? Om jag ska vara helt ärlig så kanske inte riktigt varit helt ärlig innan liksom. Jag har faktiskt inte varit här innan du kom och fråga. Jag har inte varit ute mycket alls egentligen. Jag har mest spelat spel och så.
Så du har mest suttit inne och spelat spel? Hur mycket av året har gått till er då? Det kanske inte var någon bra idé egentligen. Visst. Jag är jävligt trött faktiskt på stan. Nej. Jo. Vart ska man vara liksom egentligen? Jag blir nog kvar här. Tja. Fan, vad tröttsamt det är egentligen. Har du bott i lägenhet någon gång? Jag bor i en lägenhet. Ja. Hör du grannarna? Hela tiden. När de håller på... Jag vet inte ens vad de gör liksom. Bara låter så jävla mycket. Jag trivs inte alls. Och där borta. Fan, jag är ute i naturen men... Jag hör någon jävla teknomusik ändå. Hör du? Dunka. Alltså, vad är det här för liv egentligen liksom? Det låter som att de har en fest. Tror du inte att det var kul att vara med i festen istället? Men du kan vara med i festen då. Det lär jag mig fan inte om. Men Olof, det går inte riktigt att stanna här ute. Du måste ju... Va? Hur ska du göra med mat och så? Men hur gjorde man förr i tiden? Vad fan tror du? Det är väl bara... Jag har ju mackor och grejer och... Det är väl bara fixa. Det finns ju massa jävla djur och skit överallt. Vem bryr sig? Jag vill inte tillbaka till stan. Ska du döda djur då? För att äta? Va? Är det ens en fråga? Klart jag ska döda djur. Det gör väl alla. Vad tror du att du får i dig när du käkar dina fried chicken eller vad fan det är? Det är väl någon liten kyckling som man har malt sönder. Det låter som att du är arg. Ja, va. Men ska du sova här ute då också, har du tänkt? Sluta fråga bara. Stäng av kameran. Jag pallar. Jag kan hålla med om att det är fint. Ja, men håll käft, sa jag till dig. Hör du dåligt eller? Har du stängt av kameran? Har du stängt av kameran? Men Olof... Hallå? Va? Ja, säg då. Du menar väl inte riktigt att du... Va? Har du stängt av kameran eller fortsätter du intervjua? Har du stängt av kameran? Olof... Har du stängt av kan kameran? Kan du inte lugna dig lite? Va? Men, du får la fan respektera mig, varför eller? Varför blir du så arg på mig? Vad har jag gjort? Stäng av kameran! Jag har skaffat en skägg. Det är faktiskt mammas kille Hasse. Han har hjälpt mig rätt mycket. Han har fått mig att jobba på min manlighet. Hasse är ganska rolig faktiskt. Han säger att vi har ett manlighetsprojekt ihop. Alltså jag behövde ju förändras liksom. Om jag bara hade varit som jag var.
då hade det ju inte blivit bättre. Men om jag hade varit som Hasse, så kanske jag inte hade varit där jag är idag. Alltså, han är ju lite konstig Hasse så, men jag förstår ändå vad han menar liksom. Och mamma gillar ju honom, så någonting gör han ju rätt. Så vad händer ikväll då? Jo, men ikväll är det julafton. Det är därför jag håller på att fixa till mig här lite nu. Jag ska över till grannarna och äta lite gott. Det är en peruansk familj. De har massa rolig mat och sånt. Jag googlade lite. Så jag vet att de kommer säkert bjuda på massa spännande grejer och sånt. Så det är därför jag... Så du har börjat umgås med dina grannar? Alltså, umgås, det är väl att ta i, men de bjöd över mig faktiskt, så då tänkte jag att då kommer jag väl över och så firar jag jul med dem. Det är en väldigt trevlig familj, de är ganska många, de låter rätt mycket och sånt. Det är faktiskt, de låter nog mest här i trapphuset, men det verkar så kul att det är så livat och sånt. Och så, kolla, så har jag köpt ny parfym här. Ser okej ut, eller? Kanske ska jag fixa håret. Menar du så här? Det ser bra ut. Okej, ja. Tack. Lycka till. Tack. Ta på dig där ute. Vad sa du? Ta på mig. Ska jag ta på mig det här? Verkar så. Muchas gracias. Sandro? Ja, det är jag. Ja. Okej, tack så mycket. Ja. Brända. Eller vänta. Kan inte jag få den här? Kan inte jag få den här? Vänta, vänta. Vad är fel med dig? Ja, snälla. Men det, dale. Dale un regalo. Dale un regalo. Oh! Ja, det är det. Ja. Det är det.
Hur tyckte du att det gick då? Alltså... jag tror inte jag tycker om mina grannar. Ja. Det kanske är de som inte tycker om mig. Jag vet inte, men jag tycker inte om dem. Men... mamma är aldrig här då. Hon har alltid bara nya killar i Thailand. Julen kan vara sämst. Olof, vad ska du göra nu? Dö. Hur går man vidare, liksom? I don't know what you're running from. Jag vet inte. Jag mår nog inte så bra, egentligen. Ändå... ändå köpt någonting till det här. En liten... är den till mig? Är det sant? Tack så mycket. Är du säker? Är den till mig? Jag har ingen present till dig. Här, ta lite choklad. I don't care about what you're running from. I care about what you're leaving. Deny is just a reason to believe what you're feeling. There will always be a starving mouth under the one that you're feeding, and it will masticate until it gets a taste. 'Cause I don't know how to, I don't know how to handle more. I don't care if it's day or night. Although I live with constant pain, bad news hit me like lightning strike. Hallå, hallå! Olof! Hej mamma. Hur har du det här egentligen, Olof? Jag vet inte, mamma. Det är sådär. Jag känner mig lite avtrubbad, om jag ska vara ärlig. Nu känner jag inte mycket alls. Det är din tur, mamma. Nio. Finns ju själv. Ja, nu fick jag en ny matchning här.
Det är ju det då att vi båda har gillat varandra. Och då kan man bara typ så här kolla hur långt bort hon är. Och så kan man så här bjuda in varandra typ. Kolla här, 2 kilometer bort. Då kan hon bara komma hit sen. Träffade verkligen någon tjej på det sättet? Ja, det har väl hänt. Jag har gjort det lite enkelt för mig tror jag. Så jag gillar bara allting. Och så här nu då, sitter jag och bara gillar allting. Istället för att verkligen välja vilka jag gillar. Och så poppar det upp massa nya här nu då. Och så skriver de till mig och grejer och så här och sånt. Och så svarar jag inte på det. Men du får väl inte tag i någon tjej på det sättet? Alltså det blir ju lite tillfälliga relationer om man säger så. Det brukar inte bli, eller ofta vill de inte träffas dagen efter. Eller om vi väl träffas och tar en fika eller någonting. Så de brukar inte gilla att prata med mig. Det var faktiskt en tjej som sa det. Det var trevligt igår. Men nu när jag är nykter så fattar jag inte vad jag såg i det. Nej, det kan man ju undra vad de ser hos. Nu är jag slut på gillningar. Då måste jag vänta i 12 timmar. Sen kan jag gilla alla igen. Ja. Det är ju så det funkar i alla fall. Varför började du med det där? Jag ville väl ha uppmärksamhet antar jag. Dam. Nej, du får fiska i sjön. Varför har inte Janne kommit förbi då? Ja, men jag har ingen kontakt med Janne. Så varför skulle han ta kontakt med dig? Och då träffas ni inte längre? Nej, det gör vi inte. Det var han som hjälpte mig med alla de här apparna och sånt. Men om jag ska vara ärlig så saknar jag väl Hasse mer. Ja, ska jag vara ärlig så tror jag varken Hasse eller Janne bryr sig så mycket om dig. Vad är det för kamera? Ja, nej, det är... Jag blev filmad nu ett tag. Det är inget speciellt så. Inget speciellt? Eller blir du nervös? Nej. Okej. Det är okej om du är nervös. Men det är liksom... Vi är på dejt och det är en kamera som filmar. Ja. Vad är det liksom? Men det är ju... Det är bara... Brukar du vara här ofta, eller? Ja, jo. Jag bor här nu,
tiden. Så, tillfälligt eller så. Jag har en lägenhet sånt som jag ska tillbaka till snart. Så. Är det skägg? Är det din grej? Eller? Det är min grej? Ja. Mm. Jag vet inte, alltså... Skägg är ju bara det första man ser. Sen är det väl annat också. Mm. Gillar du ditt skägg? Ja, jo. Jag brukar få höra att, att de gillar mitt skägg. Så du har ditt skägg för att andra gillar det? Mm. Är du en skägglover eller? Vad är det för ord? Ja, eller va? Är du inte med i skägggruppen? Ja, nej. Jaha. Du skrev du inte där? Har du blandat ihop mig med någon annan nu? Okej. Men var kameran liksom? Den bara står där. Så du gillar inte skägg? Det är jättefint med skägg. Det var väldigt fint skägg. Du vet vad de säger. Stort skägg. Stort skägg. Stor. Ja, okej. Eller varför pratar vi ens om det här? Jag vet inte. Jaha, nej men... Men alltså... Men var inte du med i skägggruppen? Jag är väl med i väldigt många olika grupper. Det... Jaha, okej. Men vad gör du? Vad brukar du göra på dagarna då? Eller vad är det, vad jobbar du med? Vänta lite, jag måste bara gå på toa. Okej. Hon var ändå rätt fin, alltså. Men jag kanske inte... Jag spelar nog inte mina kort rätt. Tror jag inte. Ja. Nej. Jag är väl inte direkt jättestolt över, liksom... Det senaste året. Jag trivs inte i det här skägget och jag trivs inte alls med det. Det känns som att jag bara ljuger för mig själv. Det är ett jättefint foto på mamma och hennes gamla katt. Jag tror det är dags att börja packa upp istället. Och gör någonting annat. Day or night, although we live with constant.
lightning strike. Like lightning strike. Jag behöver nog klippa mig också. Hur mår du nu då? Alltså, jag skulle väl inte säga att livet är perfekt och liksom allt är toppen, men jag har lite idéer på vad jag vill göra och alltså, det är ju definitivt bättre nu, det får man ju ändå säga. Det känns ganska, ja, känns som man kan andas liksom igen. Så jag tänker det, lite mål och behöver inte vara så mycket, men någonting i alla fall. För innan har jag varit så himla kravlös och sånt, och jag tror inte det är bra för mig att jag inte ska göra någonting, att jag inte har några mål med livet, att jag inte vill någonting. Jag tror jag behöver göra lite grejer liksom ändå. För som när jag bodde i stan där, jag bara satt och spelade massa och jag fick så konstig dygnsrytm och jag blev väldigt trött och sånt, och jag tror inte jag blev bättre av det liksom, med alla dataspel och sånt. Kändes det bra eller? Ja, jätteskönt. Jättevarmt. Eller, ja, lite kyligt kanske det var ändå. Men det var härligt. Uppfriskande. Och jag funderar på, du är inte hungrig eller? Lite. Ja. Jag tog faktiskt med mig en grill och lite korv med bröd och så. Jag tänkte det kunde vara mysigt. Nu har jag ju fått bada lite och fått ha det lite gött. Så. Ja, jag tror det är dags för någonting nytt. Jag har inte riktigt bestämt vart jag ska, men det är faktiskt lite roligt. Jag kollar lite på internet och så. Det finns massa tips då att man kan skriva en sån lista. Som en grej ska vara då att jag ska ta bussen kanske. Men det kommer ju fixa ganska snart. Men sen så tänkte jag att jag kanske ska ha lite andra grejer på listan. Man kan ha att man vill resa utomlands, eller man vill kanske göra någonting mer liksom i livet. Och jag tycker det är, jag tror jag behöver det, sätta lite mål, bocka av något i taget liksom.
Om du förstår vad jag menar. Tror nästa buss går nu snart. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men jag tror jag tar och gör så att jag lämnar dig här nu och så tar jag bussen. Is a broken heart just looking for stitches to be torn apart? Was not the plan. They haven't seen that you've lost control. The tissue that kept you whole. They just wanna see you roll. Watch you swim, but what they don't know is that you'll sink like a storm when you jump in. A constant crease in our forehead. It's a black cloud on a shaft. The bones in our backs had to learn.